Daniel Tigers kvarter. Daniel, jag fick just en kungligt bra idé. Bra! Jag vill baka en kungligt speciell sandkaka. Åh, det är en jättebra idé. Vad ska jag ha på min sandkaka för att göra den mer kunglig? Du behöver något som glänser. Jag vet! Prinsessans krona! Ja! Den är verkligen kunglig. Ja, och den glänser. Den här ser jättegod ut. Och väldigt kunglig. Kom och köp kunglig sandkaka. Kunglig sandkaka, kom och köp! Prinsessans krona! Den är full med sand! Han kommer! Han är här. Kungligt, hej båda två! Jag har varit på baseballträning. Oj, oj, oj! Hej lillebror, hej Daniel. Vad är min krona? Har någon av er sett min krona? Och nu. Vad har ni gjort med den? Okej, ta det lugnt. Andas in djupt och räkna till 4. 1, 2, 3, 4. Okej, förklara nu. Ja, jag ville baka en kunglig sandkaka. Och då måste det vara något jättefint ovanpå. Och din krona är så vacker. Så vi satte din krona på sandkakan. Tog ni min krona till sandkakan? Ni vet att man inte får ta andra saker utan att be om lov. Vi vet, vi ber om ursäkt. Vi ber kungligt om ursäkt. Tack för att ni bad om ursäkt. Vill du vara med och leka? Nej, jag är fortfarande arg. Är du? Men vi har ju bett om ursäkt. Säga förlåt är en bra början, men erbjud något mer. Säga förlåt är en bra början, men erbjud något mer. Jag ber om ursäkt. Kan jag göra något mer? Och jag? Ja, ni kan torka bort sanden från min krona. Det kan jag göra. Jag hjälper dig. Här har du. Ja, tack så mycket. Vi måste få bort sanden och jorden där. Den här kan vi få ren. Så den blir alldeles blank och glansig. Sådär. Klart. Varsågod. Tack så mycket för att ni sa förlåt. Och att ni gjorde rent min krona. Säga förlåt var en bra början. Och ni gjorde något mer. Ni gjorde mig mycket gladare. Så, vad leker vi för något? Sandkaka. Vi måste dekorera fler sandkakor. Ja! Jag ska sätta en massa prylar på min. Jag med. Kom nu, fortsätter vi! Vi kan gå ut i slottsparken och upptäcka någonting mer. Ja, kom! Oj! Vi spanar kungligt noga. Spanar, spejar. Upptäcker Daniel. Jag ser någonting som är rött. Och som är jättemumsigt. Vad tror du att det är? Vad kan du se som är rött och smakar jättemumsigt? Röda jordgubbar! Just det! Jättemumsigt! Nam, nam, nam! Ja, jättegott! Röda jordgubbar är det bästa jag vet! Upptäcksresande som letar efter skatter. Vad ser man för skatter här? Jag ser någonting grönt. Och hoppigt. Kan du se någonting grönt som hoppar? Ja, en grön hoppig groda. Just det, och den är så hoppig. Så hopp, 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 hoppig. Kolla där borta. Vi är upptäcksresande som är på skattjakt. Och spanar och spejar. Och spanar och spejar. Oj! Nu ser jag någonting superfint som glänser som guld. En sten! En glänsande guldsten! Och jag som alltid har önskat mig en guldsten till min samling. Vad kul att vi två upptäckte den tillsammans. Jag vet! Vet du vad? Nej. Jag tycker du ska ha guldstenen. Jag? Ja! Så kan du också samla på stenar, min vän. Wow! Det vore grymt schysst. Tack, min vän. Vänner är vi två.
Jag ser någonting annat som glänser som guld. Är det en guldsten till? Nej, en guldkrona. En guldkrona? Aha, ni hittade mig. Avslöjad. Du smög på oss. Du är så rolig. Vet du vad? Nej. Jag gillar att leka med dig. Det är dags att hoppa ner i sovsäckarna och riktigt gosa in er. Jag är klar. Jag med. Sovsäcken känns inte som mitt sovbord där hemma. Hoho. Men den är mysig. Jag tror jag gillar den. Och jag kanske gillar camping också. Ja, det låter bra, Ho. Det låter väldigt bra. Daniel, hur är läget? Det där är nog något läskigt. Hoppsa. Jag är rädd. Se vad det är, det kanske känns bättre. Just det. Se vad det är, det kanske känns bättre. Så, vad tycker ni vi ska göra? Gömma oss. Att gömma sig, visst kan man det, men vad mer kan man göra? Se vad det är. Ja, för då kan det kännas bättre. Vi kan vara modiga som Tigis, den äventyrliga tigern. Woho! Just det, Tigis är modig och stark. Okej, vi ser vad det är. Åh, ska det låta. Ja, tack. Se vad det är, det kanske känns bättre. Daniel, det är din mamma. Hej på er. Tigris vill också sova i tält med er. Det känns bättre. Och jag vill säga godnatt till mina kampare. Tack mamma. Nu när jag ser att det var du känns det bättre. Se vad det är, det kanske känns bättre. Se vad det är, det kanske känns bättre. Vi såg något stort och läskigt förut. Vi trodde det var ett jättestort djur. Vi ser vad det är. Några stenar. Se vad det är. Det kanske känns bättre. Titta så du kan slippa vara så rädd. Se vad det är. Det kanske känns bättre. Ja, men titt, du kanske slipper känna dig väl. Yeah! Kom mamma, kom in i tältet. Gå före. Du är inte läskig. Hoho. Oj, tack. Jag börjar bli sömnig. Jag med. Godnatt, ho. Godnatt, mamma och pappa. Godnatt. Godnatt, hoho.